man hade varit med. Om hon vart barnförbjuden eller simpel Billy Martini. Simpel Billy Martini. Det hade kommit en ny tillstånd. Och Göran hade redan varit där. Det var häromdagen. Det var häromdagen. Hur lång i sängen som ett litet fyr. Här jag håller drängen som ett litet fyr. Var hon all right eller var hon skraj? Jobbar hon bra? Hon glömde ingenting precis. Var det som du ska? Hon måste vara kär i livet.